Min fritid Hej! Jag heter Hamida. Jag är 34 år. Jag jobbar på Ica. Jag gör många saker på fritiden. Jag spelar basket på måndagar. Jag tränar på gym på tisdagar. Jag handlar på onsdagar. Jag städar på torsdagar. Jag fikar med kompisar på fredagar. På lördag och söndag är det helg. Jag dansar på lördagar och simmar på söndagar. Jag lagar mat varje dag.